Åh, gud vad bra att ni alla är samlade. Jag tänkte vi skulle gå igenom manuset. Idag så kommer Erik Segerstedt och Kristin Kaspersen. Kristin och Erik. Och så kommer vi då vanlig ordning laga förrätt, varmrätt och efterrätt. Ja, i vanlig ordning. Kan du sluta stirra på mig? Jag känner mig inte bekväm. Med vad? Men vem är hon ens? Hon jobbar med oss. Det är hon som handlar all mat och gör alla recept. Man får inte stirra på mig. Hon bränner hål i min mark. Du har inte varit här på flera månader, så kanske bara ska kolla ner lite. Om du tittar på din skärm så gör jag mitt. Varför tittar du på mig? Amanda, nu tycker jag att vi tar en promenad innan vi börjar inspela. För folk tittar hela tiden åt olika. Men då tycker jag att vi kör. Kan du sluta stirra på mig? Men vi kan inte göra. Det går inte här. Ska vi bara klippa ihop skrattbilden? Vi måste börja se oss själva som programledare. Tror du att Skavlan skulle fråga så? Har ni legat? Har ni pulit lite? Jag har varit singel i 29 år, alltså jag har typ varit singel hela livet. Absolut att jag har ett bättre sexliv idag, om än det är jävligt sällan. Har ni någonsin kysst varandra? Mm. Välkomna, ska vi säga, till På middag hos Hanna och Amanda. Ja, och vi har fått lite kommentarer om det här På middag hos Hanna och Amanda, bara för att vi inte är i vårt... Hem, förut så var vi vartannat program typ hemma hos dig och vartannat program hemma hos mig. Mm. Ja, och då så, som att man inte kan säga att det är på middag hos oss. Man är väl på middag hos dem som lagar middagen, tänker jag. Ja, men verkligen. Plus att vi lever ju också här, för det här är vårt kontor. Vi spenderar lika mycket tid här som vi gör hemma. Mm. Ja. Inte jag då. Nej, fast det är för bara att du är en diva. Idag så ska vi laga, först till förrätt så blir det crostini med tomater och en fetaoströra som är så mumsig som ska in i ugnen. Du har ju snott det här receptet från Sofie Dahl. Nej, inte det här receptet, efterrättsreceptet. Jaha. Alltså. Det här har jag hittat på helt själv. Aha. Ja, och sen så ska vi, du kan väl berätta om varmrätten då? Pasta Alfredo. Det känns lite som att det är din specialitet. Det är det. Alltså det fanns en tid i mitt liv då jag gjorde väldigt mycket pasta Alfredo. Visst, för vet du, jag har aldrig gjort det. Det är ju... Alltså så här. När man tar en tugga av pasta Alfredo så är det som... Liksom, man kommer inte närmare mathimlen. Ska jag berätta nu vilka som kom på det? Ja, berätta. Kristin Kaspersen och Erik Segerstedt. Exakt. Vad sa ni nu då? Den här efterrätten har jag snott av Sofie Dahl. Fast hon gjorde den med rhubarb som det stod i hennes fantastiska kokbok. Och jag ska göra med äpple, för jag tänker att jag ska vara lite mer seasonal och ta det som finns i Sverige. För det finns inga rhubarber nu. Pasta Alfredo. Bryner man i pinjenötter. Och så mixar man dem sen med smör och parmesan. Och sen, efter det, då... blandar man i vispad grädde. Ni fattar ju gott. Vitlök och salt och peppar. Just det. Du, ja. Kommer du och Kristin Kaspersen vara så malliga över er träning? Det kommer. Fast, alltså, grejen är, det känns som hon ligger år framför mig. Jag känner inte att jag är där, även om jag har tränat ett tag innan man där. Så känner inte jag att jag kan, alltså jag kan malla mig med er och vara så här, nu har jag tränat och ni tycker att jag är så duktig. Men jag kan liksom inte malla mig på träningsmarknaden. Där är men jag. Hon kan det. Men alltså Amanda, hon är så sjukt vältränad. Alltså hon satte igång med det här för flera år sedan. Hon har verkligen hållit på ett tag. Ska jag berätta en sak om pasta Alfredo? Ja, gör det. Det är att jag hade en kokbok en gång. Som var... Nej, men det är den bästa kokboken som jag någonsin haft. Jag vet vad det är. P.A. & Company. Ja. Rocky Food. Rocky Food. Tillsammans med H&M typ. Ja, tillsammans med H&M Jeans Rocky. Gjorde de en kokbok. Ja, berätta. Och i den här kokboken så finns det bara så här. Det är bara allting gott man vill äta. Det är på ett helt sjukt sätt. Ja, men jag minns den här kokboken. Den var genialisk. Ja, jag har använt den här på ett helt otroligt sätt. Och det gjorde även då min dåvarande pojkvän. Mm. När vi gjorde slut och jag skulle hämta mina saker. Då hade han gömt undan den. Nej. Jo. Men du vet du, jag tänkte att du ska ringa honom. Och fråga om han kan kopiera ett ex till dig. De måste ju göra den här kokboken igen, känner jag.
Men jag bara känner så här, det var hans sista lilla hämnd mot mig. Det var att behålla den där kokboken. Men nu vill jag ha den tillbaka. Amanda, vet du vad jag är väldigt, väldigt nyfiken på som båda de två personerna har gemensamt som kommer idag? Nej. Det är det här att, att jag tror att de båda är singlar. Tror du inte? Du tänker att de kan bli ihop? Ja, det tänker jag också. De kanske redan har gjort det. Ska vi fråga det? Vadå, om de har... legat? Som en tvångsfråga. Nej. Det vågar inte jag. Jo, Amanda. Anna, ja. Man ställer inte sådana frågor. Vadå? Jag har en fråga så här. Har ni... har ni humhummat? Jag bara säger så här. Vi måste börja se oss själva som programledare. Tror du att Skavlan skulle fråga så? Har ni legat? Har ni pul lite? Jag bara menar så här. När ska vi bli rumsrena? Vi kommer aldrig få något annat, andra gigs. Nej, men samtidigt så känner jag ju så här. Att antingen så kan man ju vara så här, ah, hej och välkommen och så. Men samtidigt så är det så här, jag vill inte göra det. Jag känner att det är det här som är, att vi får hit några, har dem i vårt våld under en middag och bara kan spraya med frågor och bara, tsch, som en brandslang. Men från det till att så här, ja, ni två är ju singlar, ni kanske aldrig träffas någonsin. Men har ni legat med varandra? Nej, men fast vet du, så jag tror att de har träffat, för Kristin säger att de är väldigt bra kompisar. Och då tänker jag att det kanske har hänt lite rajtan tajtan. Jag kan sträcka mig till och säga så här, har ni hånglat någon gång? Ja. Okej, okay, men då tar du då. Nej! Klunsen. Har ni sett sent en natt och kanske hånglat någon gång? Kysst. Mm. Men jag vet ju med din Tourette också, då kommer jag säga så här, har ni hånglat någon gång? Du bara, eller knullat? Så kommer du säga efteråt. Nu när jag planterat den i din hjärna också så kommer man så. Okej. Okay. Hångelfrågan. Mm. Okej, okay, bäst av tre. Mm. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. Ja. En, två, tre. En, två, tre. Nej! Två, ett. Matchboll. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. Alltså, ser ni hur Amanda fuskar? Hon bara... lite senare. En, två, tre. En, två, tre. Ja! Två. Ta dig! Den som lurar mig nu. En, två, tre. Ja! Det var sax på påse. Spritsar man inget, det är inte så lätt. Alltså Amanda, om vi ska ha ett matprogram, då kanske vi måste ha proffsverktyg, känner jag. Jag tror inte att det är det som är felet. Vadå, du tror att det är mitt fel? Ja. Sen... så kokar man pasta. Vi kommer att koka en nyttig pasta och en vanlig. Här. Nej. Kan du visa då? Sojabönor fettuccine. Det här är ju liksom en mastig sak. Ja. Men sen eftersom det är så himla mycket så här GI och hit och dit och liksom så, ja, saker. Så är det så att om man är LCHF-are, den med sån här pasta, den är ju oavsett. För ska den här vi bara göra den här då? Gud vad bra. Ska vi bara göra den? Ja. Som en LCHF-rätt. Ja. Nu ska vi göra den här crostini, va? Ja, men frågan är så här, ska du ge det på eftersom du har mixat så himla bra? Ja. För det ska vara en så här, som en smet som vi har på varje macka. Som är liksom fetaost och philadelphiaost mixad med lite olivolja och lite citron och lite goda grejer. Ja, så. Fattar. Ja, samtidigt som det också ska vara tomater i jättegod vinaigrett och lök och lite sådana saker som man lägger liksom ovanpå. Ja, så frågan är om jag du vill ha det. Jag freebasar lite. Men du, kan vi bara köra en liten avkik här nu? Förrätten, crostinis och då med fetaostkrämen som du har gjort. Jag är klar med tomaterna så ska de över. Jag ska hacka lite basilika tänkte jag så vi skulle också ringla över. Mm. Check.
Check. Du har helt koll på Alfredon, men vi ska koka pastan. Check. Och jag ska vispa grädde till efterrätten. För att alltså, de här maringerna, de ska läggas på ett sen fat. Sen är vi all done. Men nu pratar jag. Nej, de ska läggas på ett fat. Och sen ska den här liksom äppelsmojset över maringerna och så bara blandas med grädde. Förstår du vad gott? Okej, vad gott. Alltså, vi ska ju duka nu. Ja. Duka och sen göra allra sista. Sen är vi se claro. Nu är vi på middag. Känner ni varandra? Ja. Ja, det gör vi. Alldeles för... Nej. Nej! Vadå, ni... Nej, jag har ju varit lite kär i Erik länge. Jag har faktiskt alltid varit lite kär i dig också. Mm. Men hur lärde ni känna varandra från början då? Det här var så roligt, för att jag var på Idol då när Erik var med. Jag och min syster och några stycken. Och då var det... När det hade ett svenskt tema då. För det var då där ni gjorde Tommys låt. Mm. Så står jag ute på, utanför studion på någon sån där lastpall, en trappa där. Och då kommer du och springer mot mig och ger en sån här jättekomplimang. Vad sa du då? Kommer du ihåg det? Ja, jag sa nog att jag tyckte Kristin var så himla fin, eller är så himla fin liksom. Snygg. när jag var liten så var ju du programledare för Fångarna på fortet liksom. Mm. Och då var ju hon en... Jag och min brorsa, vi satt hemma och bara... Dreglade. Ja, lite så. Men då sen var det så häftigt när man kom med Idol och liksom man fick träffa massa såna här människor som man bara sett på tv innan. Jag var helt starstruck. Har ni någonsin kysst varandra? Nej. Du har nog kysst varandra. Nej, det har vi inte gjort. Nu blev en kyss. Nej, men en puss har nog... Ja, en puss har nog varit mitt namn, tror jag. Men vadå, i vilka, inte bara säga hej och så råkar vi pussa varandra, utan ibland har ni pussats. Nej, nej alltså, inte pussats för inte pussatsning, alltså så. Utan... Vi har aldrig varit hemma hos varandra, eller hur? Vi har liksom aldrig varit, vi har bara setts ute liksom, eller på någon grej. Så att en puss på munnen har det blivit någon gång kanske. Men vad skulle hända då om ni, för du säger att ni aldrig varit hemma hos varandra. Det låter som att så här, det är så här, skulle vi hamna där? Då är det nej, liksom. Men så är det, vi är så otroligt bra kompisar. Och det är det som har varit så häftigt. Jag menar, vi är ju lite... Vi är några år äldre än vad du är. Ja, men det har så... aldrig varit något grej för mig. Nej, alltså, ni är bra bild. Vi har lagat lite mat här nu. Mm. Och det här är då en crostini med fetaost... Ost? Röra. Röra. Och ja, tomater. Mm. Vi kan ju inte ha dig här, Erik, utan att prata om Melodifestivalen lite. Mm, absolut. Det hetaste skvallret. Mm. Det hetaste skvallret. Men det är ganska, det är redan ganska avslöjat liksom, men att Gina och Anton Ewald har en flört. Va? Nej, men va? Det har inte jag alls hört. Nej, men jag, alltså, jag kan inte bekräfta det här. Och hon sa ju det i programmet också. Jag vet inte om ni hörde det. Nej. Eller som jag brukar säga, flörten från i fjol när hon ska presentera Anton. Aha. Och sen så skrevs det lite i tidningen och på efterfesten att de stod och så här. Ja, det är kul. Jag tror definitivt man ska kunna göra en bra tv-produktion bakom kulisserna på Melodifestivalen eller på vilken sån här produktion som helst. Liksom. Svensk artistbransch är, så, den är ganska liten också, så att det blir så alla känner alla. Liksom. Så det blir som en stor firmafest. Det är väldigt, väldigt kul. Och det är lite skönt också, vad jag kan komma ihåg då, för när jag var med den här 2016 när jag var 40, men det är ju att efterfesten är ju oftast liksom på ett stängt område för de som har varit med. Mm. Och liksom några, lite press och så. Men det blir att man får parta och bete sig lite grann hur man vill. För det är liksom, alla känner alla och nerverna släpper och det är jävligt högt i tak. Men vad ser du framför dig? Var kommer du träffa din liksom framtida fru? Inte på krogen. I något tillfälle med gemensamma vänner, tror jag. Det känns som det är då man träffar någon man liksom tar seriöst. Jag vet inte varför det är så, men det känns så. Men du är också singel. Hur länge har du varit singel? Snart 5 år. Är det 5 år sedan du och Hans skilde? Ja. Nej, men jag tror inte att vi var rätt överens när vi skilde oss. Vi hade nog gått igenom och bearbetat det under de sista åren, tror jag. Mm. Men där tror jag att vi var ganska överens. Och det hade vi liksom pratat om rätt länge. Och liksom man hade gått terapi, man hade gjort sina saker. Liksom. Så när vi väl skilde oss... så var det liksom ett gemensamt beslut.
Men sen var ju min resa mer att komma tillbaka till sig själv och hinna landa i det. Och liksom varit i relationen länge och till slut så blir man inte riktigt, jag blir i alla fall inte, jag ska inte säga man, men att bli den jag själv är. För att sista åren så anpassar man sig och man liksom försöker göra det bättre och hitta. Man kompromissar bort sig själv lite grann. Vad fan är jag någonstans då? Vad är det jag vill? Gör jag det här för att jag vill eller för någon annan vill? Och landa i det så behövde jag nog vara själv ett tag. Men sen så, nu mår jag ju toppen och jag lever själv och känner verkligen inte någon sån här brådska in och träffa någon som älskar mig för den jag är. Jag kan känna att om jag träffar någon idag så är det ju där jag, den jag är. Och då får den personen ta mig precis så här. Alltså, om jag är nu ett känslomässigt monster för att jag inte har haft en kärlek på 5 år och bara älskar att liksom. Ja, då får, om inte den kan ta det. Nej, men då är det ingenting för mig. Det vore ju underbart för den personen. Ja, gud, ja, men det kan skrämma bort. Det kan skrämma bort, tror jag. Och det, jag tror inte att alla är heller beredda på det. Men det handlar om att man möts, tror jag, vid liksom en rätt tidpunkt. Sen tror jag i och för sig att blir man riktigt kär, då känner man det. Det inbillar jag mig. Liksom. Men det krävs att båda är lika kära från båda håll. Och det är väl det som är. Då har man tur. Ja, exakt. Alltså, ja. Fast jag tror att det är väl då man träffar rätt, det är när båda två är lika kära, annars är det inte rätt. Nej, men det jag menar, jag tror att det handlar mycket om det. Man kan säga att ja, men jag är inte där än och jag är inte liksom, och jag kan förstå att man inte är i vissa perioder i livet liksom. Fast då tror jag inte att man är riktigt kär. Nej, exakt. Tyvärr. Jag tror men tror ni att man kan bli, nej men lite, inte cynisk kanske, det kanske är fel uttryck, men jag är väldigt så här. Man har så himla tur om man blir jättekär i någon och så är den lika kär i en själv. Alltså det känns verkligen som en så här, det är som att vinna på lotto. Alltså jag har aldrig varit med om det. Eller så är det för att jag alltid blir olyckligt kär. Jag blir så himla kär när jag inte kan få den här personen. Alltså då blir man så här, så dramatiskt liksom. Det är de enda gångerna jag har gråtit över tjejer. Det är när jag har varit olycklig, alltså när jag inte kunnat få den här. Det blir så dramatiskt så, men när det är alltid bra liksom, då är det är för bra liksom. Jag tror att du missar lite grann. Eller liksom, det är så här, jag tror nämligen att man blir, när man blir riktigt kär, när det blir rätt, man träffar rätt, då blir man ju också väldigt kär i hur den här personen får en att känna sig. För att den är så kär i en själv. Alltså, jag längtar efter den dagen då jag känner så. För att jag tror verkligen på att det är så. Men sen så är frågan, är man mottaglig för det? Liksom? Är det möjligt för mig att bli så kär? Liksom? Jag har liksom varit singel. Du har varit singel i 5 år, jag har varit singel i 29 år. Alltså jag har typ varit singel hela livet. Jag har haft ett förhållande som jag kan känna har varit seriöst liksom. Och som har varit precis det du snackar om, att jag har varit bekvämt. Det har varit här, vi har varit ärligt liksom. Tyckte om varandra. Hur länge har varit det? Bara 1,5 år. Och jag menar, det är 1,5 men det är länge. Jättefina år för mig liksom. Det var verkligen en lycklig tid. Därför att jag liksom tappade attraktionen lite grann. Jag försökte, jag insåg att alla sa till mig att ja, men det där kommer att gå liksom. Vänta ett tag och sen ni kommer få tillbaka det där. Och jag väntade så länge jag bara orkade och så länge mitt samvete tillät. Men till slut så kunde inte jag gå runt och känna längre att jag inte kunde ge tillbaka det jag fick liksom. Det kändes så jäkla kass för mitt samvete. Pratat mycket om. Har ni splittrats eller inte EMD? Eller har ni bara en paus? Eller vad vi har bara en paus. Precis. Och vi köpte en studio tillsammans för några år sedan. 2009 kanske det var. Något sådär. Så den har vi kvar och vi ses där nästan varje dag. Nu är ju såklart Danny väldigt upptagen och jag också är ganska upptagen med Mello. Liksom. Alltså, det med, du var med Mello och han har Molly. Så att vi ses ofta, men rent officiellt som grupp har vi tagit en paus liksom, och alla tre fokuserar på. Är ni bästa på... kompisar? Nej, absolut inte. Alltså... Är ni inte? Nej. Hur ska man säga? Det är mina absolut, absolut bästa jobbarkompisar om man säger så. Och vi är väldigt nära och vi är antagligen närmare än vad de flesta jobbarkompisar är på ett vanligt jobb liksom. Men det är... För att vara helt ärlig så är det ju varken Daniel eller Matte som jag ringer om jag är med om något riktigt, riktigt jobbigt eller något riktigt, riktigt roligt. Liksom. Det är inte mina närmsta vänner. Konkurrerar ni? Tack snälla. Ja, men det gör man ju alltid. Liksom. Sen så har konkurrens ibland fått en så här... Ibland får det en negativ klang.
Och i ett sånt här sammanhang får det lite negativ klang för att man ska konkurrera mot sina vänner och det blir rivalitet och sådär. Men självklart, vi befinner oss i samma bransch med delvis samma fans och delvis samma, och Sverige är en extremt liten musikbransch, så att jo, men vi konkurrerar. Men du, du vet att Kristina har haft den här fruktansvärda sjukdomen TVAR. Nej. Jo, det är den som jag är... Gunde-sjukdomen? Ja. Alltså, men hur är den egentligen? Efter alla så här farliga sjukdomar som cancer och sånt, så är det här den sjukdomen som jag är mest rädd för. Varför då? För att den berövar år av ditt liv. Men jag måste bara fråga dig, Kristin, om det här med TVAR. Mm. Vad exakt är det för sjukdom? Det är en luftrörssjukdom som är en bakterie, som egentligen som en vanlig förkylningsbakterie, som smittar luftvägar. Jag fick det förmodligen, tror de, på ett flygplan. Jag var ju så fruktansvärt trött. Jag liksom brukar säga det som ett exempel att jag tvättade kläderna i tvättmaskin och sen så orkade jag inte byta dem på 4 dagar och ta ut dem, så jag tvättade om dem igen. Mm. För det var så här kraftig ansträngning. Och då jobbade jag samtidigt med Nyhetsmorgon. Hur orkade du det? Nej, jag vet inte. Och jag vet att tittarna märkte det också, för ibland kunde de säga hallå, vakna liksom. Och sen i efterhand då fick jag ju reda på, när jag hade pratat med, liksom, träffade 3 stycken under den sommaren, kommande sommaren, som hade haft vänner som hade gått bort då i följder av TVAR, att det blir liksom muskel... Alltså det sätter sig på muskeln istället, hjärtmuskelinflammation. Så det var ju så här, då vågade jag inte somna på kvällen och så kom jag överens om det. Men sen blev det då, utvecklades ett utmattningssyndrom. Så då blev jag sjukskriven över sommaren då, 3 månader. För att jag såg ju bara Gunde på Efter 10 med Malou. När han faktiskt satt och grät. Det var så starkt, tycker jag. Jag såg det också, och då grät jag också hemma. Jag förstår det. Men Kristin, du håller ju på och skriver en hälsobok. Mm. Alltså, du är en av de mest vältränade människor jag vet. Alltså, hur snygg kropp får man ha? Nej, men nu blir jag jättegenerad. Nej, men det är inte klokt. Den där självbilden har jag aldrig haft. Jag har alltid varit den mulliga tjejen, syrran var mot fotomodellen och snygg. Och liksom, är du syrran fotomodellen, liksom, är du syster med Malin, hon är ju snygg. Och liksom. Så när någon säger till mig att jag ser bra, så har jag fortfarande svårt att förstå att människor kanske kan tycka det. Att, och det är, för att jag har ju, när man... växer upp med det och hela tiden får höra, i och med att vi alltid har synts i tidningar och alltid syns överallt, så det liksom, jag var mobbad när jag var liten och sådär, att jag var knubbig och så att för mig, då blev jag såhär, nej vänta nu, istället för såhär, de har sagt fel typ, liksom, tack, det är vad jag är idag, och jag mår bra idag, jag trivs med mig själv idag, och det är väl jätteroligt om människor tycker det om mig, men det är så svårt att liksom att ändra om den där självbilden som är så inmatad. Men vad skulle du säga, för om man tittar på alla dessa unga tjejer som finns idag, som bara just som så här, baksidan av att men där visa upp så alltihopa, är också har en stor hets runt kropp och utseende och alltihopa. Du som har gått gjort den här resan liksom, och också haft anorexi och så, vad skulle du vilja säga till dem? Det är så otroligt svårt. Jag förstår dem, för jag har ju själv varit där, att det går inte att skärma av. För det handlar om det du pratade om tidigare, att har man inte självkänslan i att jag är bra som jag är, oavsett hur jag ser ut eller vad jag presterar, utan att jag är en liksom bra människa i mig, har man liksom inte, det bygger man inte upp när man är liten, det tänker man ju inte på det sättet, utan det är ju, så är det när den försvagas, då blir det yttre så jäkla viktigt, för det är det första folk bedömer dig på. Mm. Det är jättesvårt alltså. När du var sjuk, hur liksom lång period, hur allvarligt var det? Anorexien. Ja, det var väl under vårterminen i skolan, men det var ganska, det är ganska typiskt, och det har jag förstått också många andra som råkar ut på samma sak, att det handlar inte så mycket om vikten. Utan det var så här olyckligt kär, min kille hade lämnat mig, min farmor dog, de sänkte mig i skolan. Jag hade inte kontroll på någonting. Och det enda jag kunde kontrollera, det var min vikt. Men sen så fångade mamma och Malin upp mig ganska snabbt i det. Då jag bodde i Ljusdal då, de i Stockholm, men jag ringde då, så mamma kom upp och satt hon och tagit mig. Men problemet är, vad man ska liksom veta är att när har du någon gång, tror jag, alltså det har jag också förstått på flera andra, men jag kan bara prata för mig själv. Att för mig har det varit så att har du en gång haft en ätstörning eller en fokusering eller någon form av så, så finns den alltid kvar. Och det gäller att lära sig hårt arbete, att jobba med, att välja rätt tanke. För jag kommer alltid att hålla på och tänka mat, även fast jag inte bryr mig på samma sätt. Mm. Så ligger tanken fortfarande, men fan, tänk inte, jag bryr mig inte. Och så kan jag vinna över den tanken, mitt liv. Och hur har du gått i terapi? Eller någon, ja, massor med olika gånger. Jag har gått i alla olika former av terapi. Mm. Och det är kanon. Ja, det är det bästa. Det är jättebra. Allt från konflikthantering till
när man separerar eller... Mm. Jag tycker det är spännande. Det, alltså, det där jag har varit med om, att vara ung, inte ha några pengar och behöva verkligen gå och prata med någon. Mm. Då gick jag till min läkare och sa att jag har så mycket panikångest. Jag hade inte så jättemycket panikångest, jag hade lite grann så här. Jag har så mycket panikångest, jag mår så fruktansvärt dåligt, jag måste få prata med någon. Då fick jag remiss och så fixade de. Det är för få som liksom inser att de har ett problem. Man är väldigt bra som människa på att skjuta grejer åt sidan och bara köra och fokusera tills det blir riktigt, riktigt, riktigt dåligt. Hur är din panikångest idag? Har du... Alltså, jag har haft panikångest vid enstaka tillfällen, så där, någon gång per år liksom, kanske. Min panikångest berodde mycket på delvis att jag var i en depression på grund av en grej som hände i mitt liv. Och delvis för att jag alltid har varit jättehypokondriker. Vi också. Mm. Det känns som ni har mycket gemensamt. Men jag har lärt mig hantera det nu faktiskt. Jag har blivit jättemycket bättre på de senaste åren. Och liksom, jag kör så här, jag tänker så här sannolikhetstänk. Liksom. Okej, nu slår hjärtat konstigt. Det har det gjort 500 miljoner gånger innan. Hur många gånger av dem har det hänt någonting på riktigt? Inte en enda. Så att, hur sannolikt är det att det händer nu? Det är väldigt låg sannolikhet. Men har du åkt till läkaren? Är du där? Ja, det har jag gjort. Men det var ganska länge sedan som min hypokondri var som värst. Mm. Och då jag verkligen trodde att jag skulle få hjärtattack. Och ibland så, när man inte har haft panikångest innan och man inte vet vad det är, då kan det påminna rätt mycket om... Det är ju det är. Men det känns som att man ska att man har det då. Vad tror du själv att det beror på? Att du panikångest? Nej, men hypokondrin. Var kommer den ifrån? Den kommer, det kan nästan helt säkert säga... Att den kommer från ett tillfälle när jag var 18, precis tagit körkort, var odödlig liksom. För att man har ju en känsla av att man är odödlig när man är yngre och man har perfekt syn och man har perfekt hörsel och man är odödlig liksom. Man tänker inte på döden, den finns inte liksom i livet. Så var jag med om en trafikolycka där jag liksom körde av vägen och voltade med bilen och det var ganska läskigt. Allvarlig trafikolycka som jag klarade mig väldigt bra ifrån. Alltså, ett litet jack i huvudet, det var det enda liksom. Men då... Du var själv i bilen? Ja, jag var själv i bilen. Och då första gången jag tänkte att jag kunde ha dött där liksom. Det var verkligen... Det var ett trauma för dig? Ja, det var ett jättetrauma och det var så här... Då tror jag, det var första gången jag liksom kom i kontakt med min egna dödlighet liksom. Och då började jag tänka, tror jag, att ja, men det där kunde ju hända, jag kunde ha dött, men då kan vara som helst annat. Helt plötsligt var allting möjligt. Ja, allting är möjligt och då öppnades dörren på något sätt. Jag kan nästan svära vid att det var vid det tillfället som det började liksom. Och sen så har det bara växt. Jag har också hört att kvinnors bästa ålder är typ 43. Det är det. Alltså, kan vi inte precis fråga, Kristin? För ja. Det jag vill fråga är så här. Kvinnor blir ju mer och mer sexuella. Ja. Killar mindre och mindre. Alltså, det är sant. Kvinnor har ju sin sexuella peak när man typ 40. Och killar har den när de typ 21. Kvinnors sexuella peak är ju där vi är 43-44. Ja, där är jag. Ja. Alltså, säg bara... där är jag. Det är faktiskt jäkligt intressant. För att det är... Alltså, kvinnors sexualitet går bara uppåt och mens går neråt. Okej. Okay. Tyvärr. Alltså, vi bara levererar sanning efter sanning. Ja. Jobbigt att vara ensam kille med den här middagen. Alltså. Ja. Det är ju på tjejmiddagen. Men det är därför som äldre kvinnor faller för yngre män. Alltså, det är som... Ja. Exakt. Mm. Förstår du vilken resa du skulle få med Kristin? Mm. Om du bjöd hem henne. Mm. Men på riktigt, känner du alltså, tycker du att det stämmer? Ja. Kan jag väl säga. Men det har ju också inte med min ålder att göra, tror jag. Utan det har med att jag mår bra i mig själv. Jag står för den jag vågar visa vem jag är. Och därför kan jag tycka att absolut att jag har ett bättre sexliv idag. Om än det är jävligt sällan. Vi brukar alltid leka en lek. Det här är inte en lek egentligen, men vi kallar det för det. Nej, men vi brukar alltid avsluta med att vi har någonting som vi kallar för solen och det svarta hålet. Som handlar om vad man är just nu. Och liksom det bästa och det värsta i livet just nu. Så. Jag funderar på, alltså ibland i livet, ibland hade du frågat mig för några månader sedan så hade det varit att jag var totalt knäckt och olyckligt kär. Men jag har börjat komma över det, vilket är jätteskönt. Så att jag är faktiskt jättelycklig just nu. Och det här med Melodifestivalen känns som min sol. För att det känns som min karriär har börjat. Alltså det har börjat. Det är som en nystart det här året. Och det är inte bara Mello utan det är att jag skriver mycket nu. Jag har mycket inspiration. Jag jobbar med mycket folk och sådär. Så det är verkligen kul i min karriär just nu.
Det svarta hålet skulle väl i så fall vara att jag, i och med exponeringen i Melodifestivalen och all media som är, så blir man så, man blir så bedömd hela tiden. Man blir så jämförd hela tiden med andra. Och så här, minsta lilla grej man gör eller säger eller sjunger eller vad som helst ska bedömas. Liksom. Och det, det ligger ju i tiden med det här liksom, cyniska medieklimatet som finns. Liksom. Att man ska, allting ska bedömas. Liksom. Det är i så fall mitt svarta hål. För att jag blir du ledsen då? Hatar den tendensen med folket. Ja, men självklart. Alltså det här året så har jag bestämt mig för att inte läsa någonting som skrivs om mig. Liksom. Det var skönt. Inte ens. Ja, jag har verkligen tagit det beslutet. Och det har inte varit speciellt svårt att inte göra det. Det är bara att skita och läsa det. Liksom. Mm. Och det som har hänt då är att jag bara har hört de bra sakerna för att kompisar har kommit fram och sagt så här, men det här stod om dig, fan vad kul. Så här, ja, men shit vad kul. Så här. Det är ingen som kommer fram och säger det negativa. Så att det, allt det där missar jag mig. Kristina? Ja, ska börja med svarta hålet eller? Det är alltid roligt att sluta. Jag är ju, försöker ju alltid vara väldigt positiv och så. Jag har det, det är väl ett absolut par saker, det är det väl alltid. Någonstans i livet med balansen. Dels är jag väldigt arg på cancern just nu. Mm. För att det drabbat vår närhet. Men sen så är det ju att jag har ju ett fantastiskt liv. Jag har två söner som är helt underbara. Jag satt i bil här den här dagen och tänkte bara, för jag ringde min äldsta kille för han skulle passa den. Han bara, mamma det är lugnt, du behöver inte oroa dig. Jag liksom, ta den tid du behöver. Jag bara, vad har jag gjort för att förtjäna de här två? Mm. Och då, det kan ju liksom, det lyser ju upp allt. Mm. Och sen har jag ett fantastiskt liv. Jag har ett jätteroligt jobb, vi har liksom boken på gång, jag har ett annat projekt på gång. Och jag har en fantastisk familj, jag har kanonfina vänner och känner mig otroligt rik i det. Och där tänker jag vara. Skål. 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 Tack för jättetrevlig middag. Tack för all inspiration. Ja. Verkligen. Lycka till nu på. Nu ringer vi rösta. Alltså nu. Ja, gud, alltså, ring om vi ska rösta. Ja. Mm.